Tjena, det är Niklas här igen. Nu ska jag spela lite Call of Duty. Call of Duty. Call of Duty. Call of Duty. Med lite musik. Jävla fan. Fuck you! Hey, payback. Det är alls så roligt att få payback. Helvete, fan! Fan, jag dog själv. Hur fan? Jag vet inte där. Fuck you! Jävlar! Vad fan är det på detta? Om ni undrar så har jag online med. Shit! Måste reliva. Fuck yeah. Relive! Fan. Relive. Vad fan? Shit. Fan. Fan vad ägd. Hur fan såg han mig? What the fuck? Vad fan? Jaha. Jävlar vad det bra. Jävlar. Hur kan de kasta så bra? Shit, my ass. What the fuck, han är typ dog inte. Wow. Jag får faktiskt hålla med om det var ett jävligt bra skott. Hoppas ni har en bra dag. Men fan vad det... Nej men vad fan. Fy fan vad många. Helskotta vad många det visade att det kom. Shit! Jag har fan inte ens märker själv. Som utanför. Jag hittade dig. Ja, han är med där. Åh jävlar! Fan! Shit! Åh fan vad läskigt det var.
Någon bara kom in och kunde inte ens gå in i dörren. What the fuck? Ja. Så vi ska sitta alltid, för det kan komma någon när man minst anade. Fan, jag måste bli live. Nej! Hur fan var det? Dödar min kompis. Helvete vad det kändes som om jag skulle döda. Jaha, han står bak i. Ja. Om ni undrar varför jag den här låten tycker jag nästan den passar till spelet. Fan, du är jävla så. Okej, ja. Ni ser den passade lite där om jag inte skulle dö. Skulle den passat riktigt bra. Om bara kommer den musikjäveln. Och då hoppar jag fram där och bara... Som jävla värsta... Jävlar. Kan jag ladda mitt ute i kriget? Ni ser den passar. Det kommer precis varje gång jag kommer till baksidan så liksom. What the fuck? Tror du inte han skulle komma tillbaka? Wow! Okej. Åh nej, den vill jag fucking ha! Nej, men kom igen, jävel. Elak han är. Shit! Fan. Alltså gör det någonting om jag svär? Jag gör det, jag vet inte varför. Fan, kom. Ja. Wow, jag såg inte jag. Skriv gärna i kommentarerna om ni gillar denna. Och skriv om jag svär för mycket. Okej, det ligger ett rykande lik. Helvete. Det var en snygg kill. De sista skotten till upp där. Vad fan gör ni inte? Nej, fuck it, ska dö. What the fuck, han såg inte mig. Hur fan kan jag inte göra det? Kom igen, kom igen. Det kan komma bak. Åh, jag klarar det. What the fuck, han mötte mig. Trodde inte det. Om ni undrar varför jag alltid går upp och hoppar ut genom fönstren här. För faktiskt, man överlever faktiskt mycket lättare genom ett fönster. Och man får lajva. Yes! Nej, vad fan dog han? Ah, men kom igen. Ja, kom igen.
Yes, vi leder med typ 500. Jävlar. Fuck it. Shit. Ja, det kanske är på det. Ja. Ah, jag klarar inte det. Okej. Jädrar, han hade kunnat döda mig. Hur lätt som helst. Nu åker jag inte så på musiken igen. Så... det kommer. Lite musik och sådär. Ja, skriv i kommentarerna om ni kanske har gjort om på dagen eller något sånt. Hur ni har det. Jag fick 2 kills. Ja. Aj, men kom igen. Jag kan ta honom. Snälla säga. Ja, men kom igen. Det var min kill. Så elak. Aj, jädrar vad de har bra vapen. Ja, men shit. Nu tänker jag inte hoppa ut genom fönstret, utan nu jädrar. Okej. Jag måste göra det för det kommer inga här. Shit. My ass. Nej, det gick inte bra att snipa, men vi kan pröva med den. Den kanske är bättre, jag vet inte. Shit! Mario! Ja, den är... Ja, den är inte som den andra, men det är typ det. Ja. Shit, det kom ju en här. Jag blev arg. Pröva med stammen. Den brukar jag gilla. Jag gillar fortfarande